hälsa nästa talare välkommen. Och det är Jussi Lindberg. Jämt. Han beskriver sig själv som en skön kille. Och han har en ganska rolig favoritinnovation. För att när det gäller Jussi så gillar du enkla saker, eller hur? Stämmer. Som rent vatten och annat sånt där som gör vardagen enkel. Och du ska presentera för oss hur man kan effektivisera hela liksom, vitalisystemet, eller hur? Ja, något sånt. Jag ska försöka på 15 minuter förklara hur man blir en betalningsexpert. Om det nu är möjligt på 15 minuter. Jättespännande. Välkommen dit. Tack Pernilla. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle börja med det här. Vi pratar om förenkling och att bli en betalningsexpert. Och det är ju väldigt, väldigt komplext detta med betalningar. Och det är lite grann av en trend i år också att man ska jobba med betalningar för att bli en bättre e-handlare och skapa värde för kunderna. Så jag undrar lite grann så här, vi har ett sammelsurium av massor med nya spännande lösningar som kommer och så. Men varför går det inte snabbare egentligen med att implementera saker och ting än vad det egentligen gör? God fråga. Det går både snabbt men det går också långsamt i vissa fall. Vi pratade om D-Congress, nu har man brandat om sig till digital handel. Där går det oftast mycket fortare än vad det gör för retailers. Och det finns ju också ett problem där. Du måste integrera i så många flera olika system som ska lira med varandra. Och det här kan jag ta, alla som vet som jobbar med utveckling, att det kan ta extrema långa ledtider för att få det på plats. Spännande. Vad är fördelen med din lösning då jämfört med andras? Ja, jag önskar det vore min lösning framförallt. Vi har 260 betalmetoder, vi har kortinlösen och processing och även ett risksystem. Så det är lite mer än bara en lösning som vi tillhandahåller. Så vi tar om Klarna till exempel, PayPal, kort och allting. Varför gör vi det här då? Jo, för att ni ska slippa prata med så många olika leverantörer. Mm. Vi förenklar helt enkelt flödet och vi försöker se till så ni får igenom fler godkända transaktioner. I och med att allt sker på en och samma plattform så kan man bättre få igenom en transaktion från A till Ö och tillbaka till handlarens system istället för att gå till massa tredjepartskopplingar. Och då måste vi prata väldigt mycket administrationsförenkling och kostnadseffektivisering. Huvudet på spiken. Låter som att du har jobbat oss på en e-handel tidigare. Det är ju så att om man kan jobba med ett enda gränssnitt istället för betalningar så sparar man extremt mycket administration internt. Men också att man kan bättre felsöka och man kan också lägga tid och kraft på att dataanalysera mer så att man kan se varifrån kommer mina bästa kunder, bättre rikta erbjudanden mot dem. Mm. Och för jag skulle få dig att spekulera lite, varför tror du att det här med betalningar är så inne just nu? Ja, det finns ju två läger. Ett läger är ju, ja, titta, här kan man tjäna pengar. Om du följer vart pengarna finns någonstans, så är det klart att många kommer ge sig in i den matchen. Men det är inte säkert att de faktiskt fixar ett problem. Hur många betalaktörer finns det inte som mer eller mindre gör exakt samma saker? Och sen finns det också den andra delen. Vad är det man kan göra bättre än idag? Och gärna 10 gånger bättre än vad man gjort det tidigare. Mm. Okej. Okay. Och där ser vi att det finns ju flera framgångsrika exempel på betalföretag. Men i stora hela finns det extremt många gamla leverantörer, speciellt på banksidan, som traditionellt har hanterat kortinlösen. Det har inte skett något på över 20 år på de här kortinlösensidorna. Det är där vi kan se att man kan faktiskt påverka acceptansgraden i större grad. Mm. Spännande. Okej, nu tror jag faktiskt att vi börjar få din presentation på plats. Så att jag lämnar över ordet till dig. Och kul, vi ska se att det funkar bra också. Ja, nu kommer det. Lite lättare med bilder kanske. Cool. Nu ska vi se, nu har vi bara 8 minuter på att bli betalningsexperter istället. Så nu gäller det att du skyndar på riktigt. Så ni kanske har hört hur lång tid det tar att bli en betalningsexpert. Det finns ju så att det finns en känd amerikansk författare som heter Malcolm Gladwell. Han tog en universitetsstudie som sa att det tar 10 000 timmar eller mer för att bli en expert. Så hur ska vi klara det här på kortare tid? Bra fråga. Det kan vara så att jag har spenderat över 10 000 timmar. Inte expert ännu, för jag håller på fortfarande att lära mig varje dag. Men däremot så kan jag ge er några tips på hur man snabbare bryter ner expertskap och kan tillgodogöra sig information kring betalningar lite fortare. Så om man tar istället och letar och ser vad det är man kan se och förbättra hela tiden och objektivt granska sin prestation, ta bort det som inte håller måttet och samtidigt repetera det som faktiskt funkar, så kommer ni kunna bli en haj på betalningar
och kanske ställa lika knivskarpa frågor som man gör i Shark Tank eller Draknästet, och på så sätt också bättre möta de vanligaste bekymren som handlare möter idag. Det vill säga få igenom fler godkända köp, samtidigt också expandera till fler marknader med en och samma lösning snabbare, och som Pernilla var inne på, minska den interna administrationen, frigöra mer tid. Så nu kan man ju fråga sig, hur är det med godkända köp? Det finns ju två delar. Det ena är misslyckade transaktioner, det vill säga att man har fått ett nej. Varför? Jo, det kanske saknas pengar på kortet, eller så är det gamla system som inte klarar av att sköta en transaktion. Sen finns det den andra delen, och det handlar om att försöka förenkla själva betalningsprocessen. Så jag går igenom båda. Det här är exakt så mycket som går förlorat i misslyckade och avbrutna köp varje år i Sverige. 12 miljarder kronor. Exakt lika mycket som Sverige lägger på integration och jämställdhetsfrågor varje år i statsbudgeten. Så om man skulle istället hålla på att titta på vad man kan göra bättre nu när transaktionsmängderna ökar konstant. Jo, betalningar är inte bara att skicka en signal genom massa olika system. Lägga upp en kosmetisk kassalösning åt mot kund med en förenklad köpknapp. Hemligheten ligger i när man har tryckt på knappen. Då kan man faktiskt förenkla för kunden och bättre genom att ha allting på en och samma plattform få igenom fler godkända köp. Det här är lite grann av hemligheten varför vi har vuxit oss starka och varför man också kan använda en och samma plattform till betalningar. Sen har vi ju den andra delen. Att vi har frågat de snabbast växande företagen i Sverige, men också globalt. Vad är det som vi gör så bra? Och varför hoppar vissa kunder av i kassan? Kan ni tänka er vad den vanligaste anledningen är varför kunder avbryter ett köp idag? Den faktiskt absolut vanligaste anledningen är att kunder är helt allergiska mot att man tar extra betalt för en betalmetod. Det här är extremt vanligt vid fakturaköp, men också vid kortköp på flygsajter. Det här är något som ni ska undvika om ni säljer det online. Samtidigt så uttrycker kunder även oro för bedrägeri, att man måste fylla i för mycket betalningsinformation eller att rätt betalmetod inte finns tillgänglig. Så om man istället skulle kunna behålla köpupplevelsen på en och samma sida vid kortköp, samtidigt ha kvar sitt eget varumärke, för det är det man vill fronta och inte massa betalföretag. Tillsammans med att man kombinerar det här med en bättre interface som gör segmentation på både mobilt men också på tablets. På så sätt så kan man få 15% eller mer i ökad konvertering. Någon som har gjort det väldigt, väldigt bra, det är vår kund Uber som säljer över 100 marknader. Har kunnat rulla ut på nästan 5 år med fantastiska anpassningar ut mot varje marknad. Samtidigt också ha en nästan på snudd perfekt köpupplevelse på mobilen. Och då är frågan, hur ska vi kunna replikera vad Uber har gjort? Om du tänker att idag och 10 år framåt så kommer det finnas fler transaktioner mellan personer och företag än vad det har tidigare funnits 100 åren tillbaka i tiden. I och med detta så ökar också transaktionsmängden från andra länder. Och man kanske kan redan nu försöka se hur kan vi öka försäljningen till andra länder. Ett väldigt enkelt sätt är att kunna kanske erbjuda lokala betalmetoder som Daniel Wellington har gjort extremt bra, varför de har varit så framgångsrika på över 50 marknader. Försäljning i lokal valuta, försäljning med lokala betalmetoder, språkanpassa sidorna har lett till att de här har kunnat gå från klarhet till klarhet och omsätta över 1 miljard i år om de ska slå sina prognoser. Samtidigt, i och med att vissa marknader redan hoppat över desktop-upplevelsen, har man istället kunnat ta den mobila framfarten på vissa marknader, som till exempel i Kina, men samtidigt också i andra marknader som England och USA, kan man redan som svensk handlare erbjuda ganska framgångsrika betalmetoder i de här länderna som Alipay, samtidigt Apple Pay som kommer nu starkt och Android Pay också. Och det här kan man redan göra nu med att bara ha ett svenskt bolag som man säljer från. Så den enda saken som vi inte kan få mer av, det är ju såklart tid. Så är det inte viktigast att ni frigör mer tid till det som är viktigt just för handlare? Tanken är att man skulle kunna, precis som jag och Pernilla var inne på, att samla allt i ett och samma gränssnitt för att kunna snabbare urskönja vilka kunder är faktiskt som man ska lägga mer kraft och mer energi på. Vilka betalmetoder som konverterar dåligt där folk hoppar av i kassan och kunna lägga ner bara kraft på marknadsföring och försäljning istället. Samtidigt får man också hitta en balans här.
Man vill ju gärna släppa igenom alla transaktioner i en perfekt värld. Tyvärr funkar det inte så. Det finns ju också bedragare som man måste mota bort med jämna mellanrum. Här vill man ju försöka hitta den perfekta balansen. Det här kan man ju till exempel göra med ett dynamiskt system för 3D Secure. 3D Secure har ofta kallats för konverteringsdödare, men det stämmer inte riktigt. Det beror på vilken marknad man säljer i. Det beror på också vad man säljer och vilken device som kunden faktiskt kommer ifrån. Här ser man ju också statistik som finns på olika marknader där man absolut inte ska använda det, till exempel USA. Men det här kan man ju med fördel ställa in som e-handlare beroende på transaktionsbelopp eller vilka parametrar som man vill här till vänster. Detta i kombination med att man också har olika riskfilter som sätter dem i olika fack. Det vill säga man kan till exempel låta en medarbetare titta på en transaktion som har högt riskvärde och kanske låta den här transaktionen gå igenom om man tycker att det ser bra ut. Samtidigt med ett och samma gränssnitt så får man ju mer data. Och mer data kan man ju på ett bättre sätt också bestrida saker som kommer in från kortutgivare. Det vi kallar för chargebacks, även på svenska på återkrav. Att kunna bestrida de här direkt, automatiskt, i och med att man har all transaktionsdata i ett gränssnitt, leder till 25% bättre bestridningsgrad än om man skulle göra det här via e-post som många handlare lägger tid och energi på att hålla på och kommunicera ut mot kortutgivare. Så nu är frågan, nu har vi gått igenom tre saker så att ni kan bli experter. Finns det något mer bonustips som ni kan använda? Det finns för dem som säljer butik. Christian var inne på Omnikanal nyss. Omnikanal funkar ju kanon om man har ett och samma system för betalningar. Annars kan du inte följa kunden sömlöst igenom i alla olika kanaler. Tänk er själva att ni handlar någonstans online. Den här varan som ni fick funkade inte riktigt, passade inte riktigt. Men när vi går förbi butiken och pratar med dem. När vi ska bara stoppa in samma kort som ni använde online kan ni numera stoppa in även i en betalterminal. Kassören eller kassörskan kan få upp all historik, varifrån transaktionen äger rum och samtidigt ger bättre service inne i butiken. Tänk er bara att man kan också med det här kortet ha ett lojalitetsprogram kopplat redan. Alltså inte ha något separat kundklubb eller ha något separat klubbkort som man måste ta med sig. Allt finns redan på betalkortet. Så, om vi gör en gemensam satsning på att försöka uppnå en framtida succé. Erbjuda kunderna en service som de förväntar sig idag och inte den som de fick för ett par år sedan. Möjliggör detta med ny teknik. Så jag är övertygad om att ni inte bara kommer sälja mer, men ni kommer slå era mål med råge. Tack så mycket. Kul att se. Jag måste säga att en sak som jag tyckte var väldigt, väldigt roligt att se i detta, det var att ni levererade till Uber. Och det kanske är en grej som kommer glädja dig också. Och det är att vi har sett att Uber nu sätter standarden för den digitala kundupplevelsen för kunder. Så att det ser vi i vår data på Ericsson Consumer Lab just nu. Så det var inte dåligt. Om du skulle gå till de här personerna och ge dem ett tips på hur de ska komma igång med en utvärdering på betalningslösningen. Vad är det första de ska göra då? Absolut. För det första, diagnostisera och se vad ni har idag. Och sätt ett mål, vad är det ni vill uppnå? Inget sådana galet mål att ni ska få en 80% ökad konvertering för att ni lägger till en köpknapp i kassan. Utan på riktigt, sätt ett mål som ni kan eftersträva och försöka uppnå det målet. Och sök information. Det finns mycket kompetens där ute man kan söka information från. Jättekul. Är det någon här som vill ställa en fråga till Jussi? Vi tackar så hemskt mycket för din presentation och vi ses där ute, eller hur? Tack så mycket. Du finns tillgänglig. Ja. Kul.